Beror på vilken matte du läser, så 31-31 kan vara 32-14, 41-25 eller 41-26. Läs ekvationen med inspektionsmetoden. Kontrollera ditt svar. Så har vi A här först. Har vi A. Får vi 10, multiplicerar med x, är därmed 0,5 parentes, är lika med 45. Oj, nej. 45. Så, det betyder att vänsterled måste vara lika med 10 multiplicerat med 4,5. Alltså den här delen måste vara 4,5. Så x är därmed 0,5 måste vara 4,5. Då har vi x är lika med 4. Vi kan göra prövning på det. Så har vi 10 multiplicerat med 4 är därmed 0,5. Så får vi är lika med 45 är det lika med 45. Så 10 multiplicerat med 4,5 är lika med 45. Och det vet vi att det är, de är lika. Ska vi titta på B. B nu då, så har vi 0,5. Och därmed 2 dividerat med x är lika med 1,5. Så vänsterled måste vara, så det blir 1,5, så blir det 0,5. Och där är med 1. Det måste vara. Där har vi 1,5 i högerled. Så vi har 0,5 där. Och där med 1 så får vi också 1,5. Det vill säga 2 dividerat med x är lika med 1. Det måste vara x är lika med 2. 2 dividerat med 2 är 1. Mm. Ni kan göra prövning på det också så att ni ser om det är sant eller inte. C. Här är 40 dividerat med 9, så tar jag med z, är lika med 8. Så, om vi tittar på vänsterled igen, det måste vara 40 dividerat med 5. Nej. Jo. 5 gånger 8 är 40, ja. 40 dividerat med 5, så det betyder den här nämnaren är lika med 5. Är lika med 5. Det måste vara z är lika med 4. Så, prövning. Så 40 dividerat med 9, så tar jag med 4, är lika med 8. Så 40 dividerat med 5 är lika med 8. Det var en fråga. Ja, det är 8 dividerat med 8. Mm, D. Ser D. Z. Addera med 5 dividerat med 10. Är lika med 10. Vänster led. Måste vara 100 dividerat med 10. Så det blir lika med 10. Och det betyder z adderat med 5 måste vara 100. Och då har vi z är lika med 95. 95 plus 5 är 100. Det betyder det. Så. Här också. X är lika med 100.